Hej, Per från Teletech här. Och Stefan från Dahua. Vi har varit iväg och haft en roadshow med Dahuas demobuss här nu i Malmö, Göteborg och Stockholm den här veckan. Och visat både Dahuas sortiment men även tryckt på AI där vi pratar mycket metadata som är framtiden när vi tittar på kamerasystem. Vi tittar på mycket spännande grejer. Vi konfigurerar lite regler, främst inriktat på metadata. Vi bjuder på frukost och lite sådana grejer. Så vi har haft en riktigt fin Sverigetur. Ja. Och vi vill även påminna om att Teletech har en jättefin kampanj nu. Där om ni handlar Dahua-produkter för 3 och 9 så får ni med en Dahua Poe 2.0 switch. Så missa inte det erbjudande och titta på hur en 2.0-switch kan förbättra era installationer.